Ja, låt oss fortsätta. Ni ser att jag skrev till där. Löner kan inte sänkas med hjälp av en trigger i en så kallad aktiv databas. En aktiv databas, eller en aktiv databashanterare, det är helt enkelt en databashanterare som har triggers. Så att man kan få den att, baserat på förändringar i datat, att göra saker. Och som vi sa då, vi har gjort våran trigger som heter lönesänkningskoll. Som om man ändrar en anställd så tittar den då på det gamla värdet. Old table as old och det nya, new table as m. Och vi har gjort två variabler, ungefär som i vilket programspråk som helst. Old salary och new salary. Och då ska vi hämta den gamla lönen och den nya lönen och lägga i de variablerna. Och då skriver jag, jag fortsätter här uppe nu. Select lön. Och nu när vi har kört select-frågor hittills så har vi ju gjort det direkt liksom i SQL-gränssnittet. Och resultatet har bara kommit upp på skärmen. Nu vill vi istället köra en select-fråga inne i den här triggen. Och resultatet ska inte skrivas ut på skärmen utan det ska läggas i den här variabeln. Och då skriver jag select lön och så skriver jag into den här variabeln old salary. Och så ska man ha from, och vad är from då? Då ska jag inte ta from anställda, den riktiga tabellen. Utan nu vill jag ha den gamla lönen innan jag ändrar den. Och det är därifrån det där O-et. Eller det är det där O-et behövs till. Den gamla tabellen, eller rättare sagt, de rader i den gamla tabellen som ändras heter O. Och alltså får jag den gamla lönen i variabeln O. Och sen gör jag select lön into new salary from n, alltså den nya raden. Ja, då går jag som i Anders program. Den gamla och nya lönen i två variabler och precis som man kan göra i C eller Java eller vad som helst, så kan jag ha en if-sats här. Jag skriver if, och vad är det jag ska kolla? Jo, om den nya lönen, new salary, är lägre än den gamla lönen, old salary. Då har jag upptäckt att man har försökt sänka löner, och det skulle vi inte tillåta. Och då behöver jag ha något sätt att avbryta, och nu skiljer ju olika databashanterare säger vi från varandra. Vi har ju sagt det att SQL, ja det finns en standard, men det varierar lite hur dialekterna ser ut. Och en sak som kan skilja ganska mycket det är hur man skriver triggers. Och även hur jag gör för att avbryta. Kan jag kasta en exception som man gör i en del programspråk? Eller vad kan jag göra? Och nu väljer jag att skriva så här. Sätt bly är lika med 0 delat med 0. Och vadå sätt bly är lika med 0 delat med 0? Jo, jag gör en variabel som jag kallar för bly. Jag har glömt att deklarera den, jag ska skriva den också. Jag skriver här i början, declare bly. Inte det, bara för att ha en variabel. Och så delar jag 0 med 0 och det vet ni, det får man inte göra. Och försöker lägga resultatet i bly. Men enda orsaken till att jag gör det är att det ska bli ett fel. Så att alltihopa avbryts. Och så ska man avsluta en if här. Och hela triggern ska avslutas med en också på det där viset. Så det som kommer att hända när jag försöker sänka Cecilias lön här, när jag försöker göra det,
det är att den här triggern kommer att köras. För databashanteraren ser att oj, jag ändrar på anställda tabellen. Och här finns en regel som heter after update on anställda. Och den kommer att hämta gamla och nya löner till variablerna. Kolla om den nya är lägre än den gamla. Och i så fall delar den noll med noll så att det blir fel. Och då avbryts det. Och eftersom det man kallar en transaktion, vi ska prata mer om det senare då. Den avbryts då, avbryts även det här försöket att ändra. Så att, ja, det görs inget. Man skulle kunna göra något helt annat här. Man skulle kunna sätta den nya lönen, ändra och sätta den nya lönen till ett högre än den gamla. Vilket får lite spännande effekter. Om jag försöker sänka Cecilias lön till 500 så ökas den istället till 1001. Men det går vi inte mer på nu, utan tanken är alltså bara att visa att ja, det går i databashanteraren att göra sådana saker som att lägga in kollar på att löner inte kan sänkas. Okej. En fråga där. Nu kör du inte på hela tabellen, så om man in och gör massa ändringar, alltså update på namn till exempel, så kör man till. Ja, det körs till. Det går inte att specificera ner till enskild kolumn. Inte i den här databashanteraren som jag provkörde med här. Och, det vanliga är att man går på tabellnivå. Jag har inte sett att man kan göra på en kolumnnivå. Det är möjligt att man kan göra på en del system. Okej. Okay. Ja. Alltså, svenskans dataintegritet, som på engelska heter data integrity, eller bara integrity. Det jag ska säga nu då, är att det här är inte samma sak som på svenska brukar kallas personlig integritet. Det heter på engelska privacy. Alltså ungefär att få vara i fred med sina data. Olika saker. För det vi har pratat om idag, alltså dataintegritet, det har ju varit att lägga på villkor i databasen. Till exempel primärnycklar och sånt. Medan personlig integritet, som man pratar om ibland, det här med personregister och saker som publiceras på webben och sånt. Det handlar ju mer om att ja, mina privata data eller mina personuppgifter ska inte få spridas hur som helst. Jag säger bara Facebook och så vet alla vad jag menar. Jag ska inte prata särskilt mycket om det här då, men jag ska säga en sak, och det är det här med svenska personnummer. Om jag skriver upp mitt personnummer på tavlan här, 63 12 11 16 58, och det står i boken också, är det dumt att sprida sitt personnummer på det viset? Eller? Är det inte så att personnummer är hemliga, och vet man mitt personnummer så kan man ställa till problem av olika saker? Ja, nej. Det jag vill visa är att personnummer är inte hemliga. Personnummer är inte alls hemliga. Om man vill så kan man ringa till skattemyndigheten och få personnummer på någon. Jag behöver bara veta vad han heter och ja, var han bor kanske, så att det går att identifiera vem det är. Då kan jag få personnummer på den personen. Så att personnummer är offentliga uppgifter, och det är inte så att det är någon sorts lösenord som man ja, kan om personnumret så är det säkert rätt personnummer och sånt. Utan personnumret är väldigt offentligt. Däremot så är det ju en bra nyckel för att identifiera en viss person. Så att om det finns problem med personnummer så är det inte att de är hemliga eller att man ska hålla det hemligt eller så. Då är det att
man inte vill kunna enkelt identifiera vilken person som det handlar om. Att heter man Bengt till exempel, ja, då finns det 10 000 Bengt i Sverige. Men ger man ett visst personnummer, då är det bara en person som man kan. Men personlig integritet och dataintegritet, olika saker, och personnummer är inte hemliga. Okej? Vi ska gå vidare och lämna det här med dataintegritet och personlig integritet och prata om säkerhet i databasen. Som är lite relaterat då, men nu handlar det om att skydda sina data snarare än att de ska vara rätt. Och jag ska väl säga det här med att data ska vara rätt. När vi visade dataintegritet med alla de här villkoren, då handlar det ju egentligen inte så mycket om att data i databasen ska vara rätt. Förstår jag att jag har 5000 i lön i databasen. Databashanteraren kan ju inte veta om det är rätt. Däremot så kan man med databashanteraren hålla koll på att ja, det får inte på två ställen stå att jag har 5000 respektive 10000 i lön. Det vill säga det handlar om att undvika inre motsägelser i databasen. Okej? Bra. Säkerhet. I databas, ja, till att börja med, flera eller ibland många användare använder samma databassystem. Ett stort databassystem kan ju ha tusentals personer som jobbar mot den databasen. Och jag skriver dyra data. De data som finns i databasen kan vara väldigt värdefulla. Dels kan det ju vara sånt som att ett företag har sitt kundregister i databasen. Och om någon stjäl det kundregistret, ja, då kan de börja skicka reklam om lite billigare erbjudanden till alla kunderna. Eller om någon lyckas gå in och förstöra kundregistret så att det försvinner. Men då är det också någonting som är väldigt dyrt för det här företaget. Och det kan även vara helt andra typer av kostnader. Säg till exempel att FBIs vittnesskyddsprogram när de ger maffiavittnen nya identiteter, att någon tar sig in i den databasen. Och det är inte heller så bra. Så man behöver skydda datat. Och hur gör databashanteraren då? Ja, det påminner lite, eller kan i alla fall påminna lite om vanliga operativsystem. Ni vet om ni loggar in i Linux eller Windows, då får ni ge ett användarnamn så att systemet vet vem ni är. Och lösenord eller något annat sätt att identifiera sig med fingeravtryck eller vad det kan vara för någonting. Som bevisar för systemet att jo, men det är verkligen det här. Man brukar tala om identifiering och autentisering. Och det där gör databashanteraren också. Man har olika användare i systemet. Och databasen vet då vilken användare det är som är inloggad just nu. Ni vet att när ni kör mot Mimer så får ni ett användarnamn och ett lösenord så att ni kan logga in. När man nu har dessa olika användare, då finns det två typer av, ska vi säga, skydd eller säkerhet. Man pratar om det vi på svenska skulle kunna kalla valfri säkerhet, som på engelska heter discretionary. Security. Och obligatorisk. Säkerhet. Mandatory. Och det där är då två olika sätt att jobba där ni förmodligen bara kommer i kontakt med det här sättet. Det är det överlägset vanligaste. Det går helt enkelt ut på att man talar om, ja, per tabell eller vad det kan vara, vem som får komma åt den här tabellen.
Det är lite grann som man kan göra i operativsystem med filer. Att om jag har en fil lagrad på servern från min Windows-dator så kan jag sätta åtkomsträttigheter på den filen. Får alla läsa den här filen eller får bara jag läsa den här filen eller vilka får läsa filen? Då kan man göra det med tabellen istället. Och det valfria här är alltså att jag sätter säkerhet per tabell och per användare. Jag kan tala om, som vi kommer att se strax, då, att användaren Bengt kan komma åt tabellen anställda. Användaren Cesar kan inte komma åt tabellen anställda. Okay. Obligatorisk säkerhet sen. Ja, då handlar det om nivåer. Säkerhetsnivåer. Ni vet att amerikanska militären har ju ohemliga saker och så har de något som heter classified som är lite hemligt, så har de secret som är ännu mer hemligt och så har de top secret som är ännu hemligare. Nivåer sådär. Och tanken med mandatory security, den här obligatoriska säkerheten, det är att ja, det går inte att ge tillstånd och komma åt saker hur som helst. Utan allting delas in i unclassified, classified, secret, top secret. Eller vad man nu har för nivåer. Och så har inte bara data säkerhetsnivå utan användarna har sin säkerhetsklassning. Till exempel att om datat är indelat i top secret, secret, classified och unclassified. Och så har vi en användare här. Han får en sån här militärmössa på huvudet. Och han har en stjärna som general. Han har säkerhetsklassen secret. Ja, då får han läsa secret och classified och unclassified. Men inte top secret. Det vill säga man delar in allting enligt de här nivåerna. För att det inte ska kunna bli dels misstag. Att jag skapar den här hemliga tabellen med robotbaser. Och så råkar jag dela ut den till tabellen till alla så att alla kan se den. Eller medvetet då att jag skickar eller jag ger tillträde till tabellen till KGB. Sen funkar ju inte det här alltid. Vi vet ju Bradley Manning som hade, jag tror det var classified access till alla diplomat-telegram som USA hade. Så kopierade man allihopa och skickade dem till Wikileaks. Då hjälpte ju inte det här. Då hade det kanske varit bättre att bara gett honom tillgång till det han verkligen behövde för sitt arbete. Det vill säga med hjälp av valfri säkerhet. Och det är det vi ska titta på nu. Sådana här mandatory security, det är bara om man jobbar i sådana här stora hemliga organisationer som amerikanska. En fråga där. Den obligatoriska, är det där man använder mycket roller? Ja, det kan man göra i den andra också. Roller, man kan ju liksom sekretera rollen. Alla, för att slippa ge alla de här 10 000 användarna sina egna rättigheter så kan man skapa roller att jag har sekreterare har rättigheter av de här tabellerna och sen den här personen har rollen sekreterare, till exempel. Ja, vad är det egentligen då? Ja, det här skulle man kunna säga att det här är roller fast bara begränsade roller och sen är det inte att man i en roll kan ge access till den här tabellen och den här tabellen utan då är det alla unclassified, alla classified och så vidare. Så att det här är ett grövre system skulle jag säga, för det är bara vissa nivåer och så gäller det hela tiden, det går inte att ändra, det går inte att göra några undantag, det är därför det är obligatoriskt alltså. Det är helt obligatoriskt. Men vi ska kolla på det här med åtkomstkontroll enligt discretionary security. Och det gör man då med två stycken SQL-kommandon som heter grant och revoke. Och
Grant betyder ungefär ge tillstånd på engelska och revoke, ta tillbaka. Så då förstår man att de här kommandona ger åtkomsträttigheter till datan och tar bort dem också. Till exempel så kan man skriva grant och så kan man ge olika typer av rättigheter. Grant select, ja, då får jag titta på datan. Du vet, select söker ju i en tabell eller flera tabeller. Grant select on anställda to, och så kan vi säga att vi har en användare som heter Ali. Det vill säga, jag som databasadministratör, eller jag som har skapat en tabell, om jag nu är en vanlig användare just i det här systemet, har rättighet att skapa egna tabeller. Jag kan ge användaren vanlig rättighet att titta på en tabell. Och jag kan ta bort den igen sedan. Revoke, select, on, anställda from. Och jag kan ge rättighet att ändra i tabellen. Grant update. Anställda to Ali. Nu får Ali inte titta på innehållet i tabellen, men får ändra på. Och man kan istället för bara update skriva update lön. Eller vilka kolumner man nu vill tillåta ändringar. Det vill säga, nu kommer Ali att kunna ändra lönerna på de anställda. Men inte till exempel namn och vad det övriga så. Och här ser vi nu att här är det lite finkornigare. Alltså man kan styra vilka rättigheter användarna har bättre än det brukar vara på vanliga operativsystem och deras finåtkomst. När det gäller Windows och Linux och så brukar det vara så att jag kan ge läsrättigheter respektive skrivrättigheter på filen. Den här filen kan jag göra läsbar för alla. Eller jag kan göra den skrivbar för alla. Men att styra det på det här viset att jag kan bara ändra en kolumn. Det kan man normalt inte göra då i operativsystemet. Utan databashanterare är förstås bättre på att hantera data än operativsystemet. För det är det databashanterare ska göra. Och den är bättre på att styra åtkomst till data. Och förutom select och update så kan man göra insert och delete. Så jag kan göra grant, låt oss säga insert, komma, delete för att ta två på en gång. On anställda. To Bengt kan vi ta som nästa användare. Ja, Bengt har nu rätt att lägga till nya rader till anställda tabellen. Bengt har rätt att ta bort rader. Men Bengt har inte rätt att ändra på de rader som redan finns. Då kan du kanske Bengt istället ta bort den gamla raden och lägga dit en ny. Så kan vi inte. Och till exempel så skulle man kunna ge en användare rättighet bara att lägga till rader. Ja, då vet man att de data som redan finns i tabellen, den användaren kommer inte att kunna ändra på det datat. Men kan ändå lägga till nya data. En variant här nu, det är att man kan ge rättigheter som även innehåller rättigheten att ge rättigheterna vidare. Jag testar här. Grant. Låt oss ta insert och delete igen. On,
Vi tar väl tabellen kunder den här gången nu för att varje oss lite. To Cecilia. With grant option. Igen då ska jag väl säga att det skiljer lite mellan olika roller på Santera. Det skiljer till exempel, finns det uttaget grant option? Och hur anger man användare och sådana saker? Och, så att det här är nog lite standard hur det ser ut i standarden, men det kan variera då i riktiga databassystem. Vi ska se hur man gör det i Bibelen också. Nu har jag så gett Cecilia rätt att lägga till och ta bort rader i kundtabellen. Och det här var alltså databasadministratören som gjorde. Jag skriver DBA-kolon. Och sen Cecilia sitter där och lägger till och tar bort rader. Och gör även så här. Cecilia säger grant, delete, on kunder, to. Och så tar man en helt annan person. David på den personen. Ja, då nu plötsligt så har David även rättighet att ta bort raden i kundtabellen. För att Cecilia har gett den rättigheten vidare. I alla fall ända tills databasadministratören gör revoke. Delete on kunder från Cecilia. Ja, nu har Cecilia inte längre rättighet att komma och, att ta bort rader ur kundertabellen. Hon kan fortfarande lägga in nya insert. Och i och med att David fick sin rättighet att ta bort rader på kunder från Cecilia och Cecilia inte har den rättigheten, då försvinner också automatiskt Davids rättighet. Så att databashanteraren måste hålla reda på inte bara vem som har rätt att göra vad, utan för att det här med grant option ska funka på rätt sätt så måste den även hålla reda på varifrån fick den användaren den här rättigheten. Kommer ihåg alldeles fel. Om vi antar att jag är användaren DBTech 1. Så kanske jag har gjort en tabell som heter Monster till exempel. Och då kan jag säga grant select on monster to DBTech 3 till exempel. Ja, då har jag gett användaren DBTech 3 rättighet att titta på den här tabellen monster som jag har skapat. Det här funkar för att ni, när ni använder de här DBTech-kontorna, det är allihopa jobbar i samma databas. Däremot alla kan skapa en egen tabell som heter Monster. För att alla har sitt eget schema. Så DBTech 3 nu. Om DBTech 3 vill göra select och titta på innehållet i Monster-tabellen som DBTech 3 just har fått rättighet till. Då får den användaren skriva select stjärna från inte bara Monster utan DBTech 1 punkt Monster. På det här viset. Så, det där kan ni prova sen. Då kan ni alltså ge åtkomst till varandra.
Ja, vi såg ju att man kan styra ganska bra vad man får göra med datat. Men vi kan göra en ännu mer finkornig åtkomstkontroll med hjälp av Vue. Säg att vi bara vill ge åtkomst till anställda som har chef nummer 3. Mm. Anställda tabellen ser ut så här. Och så, om det här är chefskolumnen, så de som har anställd nummer 3, ja, de ska vi ge, de ska vi kunna titta på. Men de här, alla andra anställda, de ska inte synas. Och vi kanske också vill bara ge åtkomst till nummer och namn, men inte lön. Så att jag vill egentligen ta bort allting utom nummer och namn på lönen på det här viset. Och chef tar bort också. Det vill säga, det som ska gå för åtkomst till är bara nummer och namn för de anställda som har chef nummer 3. Och, ja, hur kan man få fram de anställda som har chef nummer 3 och sen bara sin nummer och namn på? Ja, man kan ju skriva en SQL-fråga, man skriver select nummer och namn från anställda. Where chef är lika med 3. Och så kan man göra en vy av det där. Ni vet att en vy är en namngiven fråga. Det ser ut som att det finns en liten tabell med nummer och namn, men bara för de här personerna. Och låt oss då göra en sån. Jag skriver create view. Och sen ska jag kalla det någonting. Anställda blir inget bra, men säg att avdelning 3 är transportavdelningen, så att den här får heta bilförare kanske. Bilförare. Create view bilförare as. Och sen skriver jag den här select-frågan. Select nummer, komma, namn från anställda och where chef lika med 3. Ja, då har jag skapat den här vyn bilförare som ser ut som en tabell, men det är ingen riktig tabell. Varje gång jag tittar på tabellen bilförare så får den räknas ut på nytt utifrån anställda. Och, ja, nu kan jag göra grant på bilförarby. Det vill säga så här. Grant select om bilförare to Erik. Ja, då har alltså Erik fått tillstånd att titta på exakt de bitar av anställda tabellen som jag ville att Erik skulle kunna titta på. Och inget annat. För att jag ger, med grant ger jag select-rättigheter till vyn och inte till den grundläggande tabellen. Inte läsrättigheter på anställda tabeller, för man kan ändå titta på dess innehåll eller delar av det via den här vyn. Då, innan vi slutar, så ska vi ta en sista sak på säkerhet som ni behöver känna till nu så fort ni ska bygga någon form av databasbaserad applikation. Ja. Och det är SQL-injektion, eller SQL-injection som det heter på engelska. Säg att vi har en trevlig liten tabell här, den heter personer. Det är våra
kunder eller medlemmarna på vårat forum eller vad det är. Nummer, namn och mejladress. Och så kan vi ha lösenord också som är hemligt. Till exempel nummer 1, Olle, har mejlen olle@x och har lösen hej. Nummer 2, det är Carl Gustav, hans mejl är kungen@y kan vi säga. Han har också ett lösenord, hopp. Och så har vi ett trevligt litet webbgränssnitt här. Man får mata in vem man är och så får man mata in lösenordet. Jag matar till exempel in att jag är Olle och jag har lösenordet hej. Och så svarar programmet med mitt mejl. Och hur gör den det där då? Jo, i det här programmet så finns det en koppling till databasen. Select mail. From personer where namn är lika med, och så stoppar vi in namnet direkt från det där formuläret. Och jag måste kolla lösen också. And lösen är lika med, och så stoppar man in det där. Så till exempel i det här fallet, jag behöver sätta dit lite sådana enkelfnuttar också för att det ska berätta. För att om jag skriver Olle där så stoppas Olle in där och mitt lösenord hej stoppas in där. Och så får jag fram Olles mejladress. Så nu kan Olle kolla sin mejladress. Nu vill Olle också kolla kungens mejladress. Hur ska Olle göra då? Ja, Olle sätter sig och skriver här. Låt oss säga att jag låtsas att jag är Carl Gustav. Och lösenordet. Vad ska jag mata in för lösenord här om jag har lite mer plats? Jag vet ju inte kungens lösenord. Så hur ska jag få ihop det här? Jo, jag skriver en enkelflutt. År 1 är lika med 1 streck streck. Ja, är det där kungens lösenord? Nej, det är inte det. Men vad händer när det där stoppas in i frågan? Select mail from personer where namn är lika med, och stoppar in namnet precis som jag skrivit, Carl Gustav, and lösen är lika med, och så stoppar in lösen på samma sätt. Den här biten här är precis det som stod där borta. Och sen avslutas den. Ja, vad händer nu för någonting? Jo, i och med att jag stoppar in det här lite konstiga lösenordet rakt av, jag kunde ha gjort det med namnet lika gärna, så SQL-frågar ut så här: select mail från personen med namnet lika med Carl Gustav. And lösen är lika med ingenting. Ja, det är ju inte, det är ju fel. Men sen står det år, 1 är lika med 1. Ja, det är ju alltid sant. Och sen, i vissa databasanterare i alla fall, streck, streck betyder att resten är kommentar, så att resten slänger. Det vill säga, ta fram namnet från personer som heter Carl Gustav och har antingen lösenord lika med 2, eller där allting alltid är sant. Det vill säga, det här kommer att ta fram
lösenordet på, i det här fallet inte bara kungen utan jag tror det är alla personer med något av oss. Eller mejlet får jag komma fram. Så att jag får fram kungens lösenord, eller kungens mejladress ur databasen med hjälp av SQL injection. Det vill säga, i det här användargränssnittet så matar jag in lite konstiga saker som när det stoppas in i SQL-frågan gör att SQL-frågan kommer att göra något helt annat än den som byggde systemet hade tänkt sig. Det är SQL injection. Och för ett roligt exempel på det här ska jag söka på Google efter Little Bobby Tables. Då är vi klara för idag.